Tjena, Alex! Långskottare där ute. Hugo här och jag kör lite MV2 online. Och ni kanske hör mig, för jag kanske äter godis. Försöker springa här till mina lagkamrater. Och de lägger sig ner. Kan jag också lägga ner. För de är ju snipers och andra saker. Åh, jävlar. Skjuter på mig. Alltså. Jag är inte bra på det här på något sätt. Och det är så där. Nu lägger jag lite till och inte där. Okej, jag är sämst på det här spelet. Har aldrig spelat online på det här spelet. Så detta är första gången jag spelar det. För första gången, så här, MV2, online idag. Så ni kan verkligen inte påstå att, eller kräva något speciellt av mig nu idag, för det är första gången. Jävlar, vad är det här vi gör? Vad är detta då? Okej. Vi tar bara något vapen som verkar bättre än pistol. Vad är det där då? Okej! Vi köper det här. Var det inte någon där? Jag vet fan. Okej, jag är inte den... jag vet inte fan. Åh, den där kan sprängas. Aj, fan, där drog jag. Jävlar. Det stod någon där inne med ett så pass vapen. Jag dricker lite Ramlösa här också. Ramlösa mango och Ramlösa granatäpple. Fast granatäpplen har jag redan druckit upp typ. Eller druckit upp. Nu ska jag bara käft. Nej, men i alla fall, jag kanske kommer lägga upp lite sådana online-avsnitt. Alltså, jävlar, spring! Jag vet fan varför jag ska svinga, men... Alltså, jag kommer öva stenhårt på det här. Som sagt, detta är första gången jag kör sånt här Call of Duty online. Jag vet fan. Nej, fan, jag fick min pistol igen. Bam! Aj, fan! Aj, där dog jag ju, ja. Ja, men... yes, indeed. Nej, men... nej, ingenting. Nej, ingenting. Jag skrattar inte åt någonting. Har vi respawnat igen? Okej. Vad är det här? Lag! Fortfarande lag. Och fortfarande lag. Okej, men nu känner jag att det laggar lite för mycket, så jag ska nog stänga av här och öva lite mer. Så. Hej då alla långskottare. Hej då.